längst ner på aktivitets. Till höger i aktivitetsfältet hittar vi nätanslutningarna. Den visar trådlösa näten och här kan du ansluta, koppla ifrån olika nät. Du hittar också flygplansläge om du skulle behöva det. När du ansluter till ett nät och det frågas efter att spara lösenordet, så undvik helst. Om du har sparat ett lösenord så kommer nätanslutningen att komma ihåg det. Och efter att du har bytt lösenord så kommer anslutningen att fortsättningsvis försöka med det felaktiga gamla lösenordet. Och efter 8 försök så kommer ditt konto att låsas för 30 minuter. Så undvik helst att spara lösenorden här. Skriv dem alltid då du behöver. Vi ska starta. Vi ska gå på nätet och vi undviker Internet Explorer eftersom stödet för den kommer att upphöra så småningom. Det rekommenderas att använda Google Chrome. Om browsern börjar med en annan sida så gå alltid till adressfältet och skriv in Google.